Så gick på er. Nu är det fredag och jag har roliga nyheter. Nämligen så att ja, ni som har följt min kanal ett tag, ni vet ju att jag håller på att samla på autografer och sådär. Och idag har jag kommit upp till 1000 autografer. Och autograf nummer 1000 är från en gubbe som ja, han gjorde rösten till en figur i ett barnprogram som jag brukade titta på för länge sedan. Och så här ser han ut. Ja. Och här är figuren han gjorde rösten åt. Skrygglosnisse. Och programmet hette alltså Skrotnisse och hans vänner. Och det var han Rune Sundberg heter han, som eller heter han, som gör rösten till Skrotnisse. Och han har signerat båda bilderna på baksidan där. Och, så ja. Tack vare det här så har jag alltså precis 1000 autografer i samlingen nu. Så det här är ju kul. Och det ska jag ta och fira nu. Och jag ska börja med att dricka en sån här islatte macchiato. Och så ska jag grilla hamburgare med, tänkte jag. Så fortsätter jag fira sen. Tycker om så brukar de sälja dem.